Jag får ändra sättet bara då. Du sa jag stavat med E. Ja. Nej, det är meningen. Man ska vakna till. När jag tog en liten kokosboll och en kopp kaffe. Endorfiner och dopamin, det är ju liksom... Det är ju någonting som när det fungerar vi har i kroppen som fungerar som ett belöningssystem skulle man kunna säga, och jävligt viktigt också. Medan Carola sitter med sin mask i lugn och ro där och jag tittar runt här i husbilen och ser att alla luckor är öppna, alla fönster är öppna. Här är 26-27 grader i skuggan. Jag har precis varit och duschat. Klockan är 11 på morgonen. Vi har ungefär 25 mil idag. Så var det en sak som slog mig. Och det tänkte jag skulle prata om i nästa tisdagstankar. Ganska intressant sak faktiskt. Något som jag har lärt mig. Och som jag hoppas fler kan lära sig. Och sen så var det faktiskt en liten händelse. Eller en sak som hände när vi var i Åmål. Som jag tänkte jag skulle ta upp också. Inte så roligt, ganska tråkig sak. Men jag tänkte jag behöver drifta det lite grann. Jag vet inte vad det är, 27-28, närmare 30 grader. Och imorgon ska det bli 16 grader tror jag, eller 19 grader eller något sånt där. Och regn. Och då kände jag det att fan, för gräset är högt. Vi har ju varit borta i över 10 dagar var vi borta. Och gräset har växt rejält, trots att jag tror att det har varit ganska torrt. Så jag tänkte med tanke på att det ska börja regna imorgon så är det lika bra att jag tar och klipper gräset, kör kantklippar runt om. Överallt där det behövs då. När man har gjort det så liksom det är en sån grej som gör att maskineriet pumpar på med lite endorfiner och dopamin. Och man känner sig rätt nöjd. En annan sak som också ger lite dopamin och endorfin tror jag, det är när man får en liten kokosboll och en kopp kaffe. Hallå Plutten, Holly, kom med. Och sånt är ju viktigt. Det var likadant i grönsakslandet. Våran dill, den har ju blivit krondill nu. Så jag klippte ner den här ett gäng kronor. Och så håller vi på att göra ren den nu. Ska torka den. Och så ska vi frysa in det. Och så blir det perfekt. Och så ska vi koka kräftor tänkte vi. Lite senare i höst då. Och det luktar så gott. Likadant rucolan, den har växt iväg och den tar vi inte om längre faktiskt. Men den var så hög och det har blivit blommor och grejer på. Så jag klippte ner den ordentligt. Och när jag klippte den rucolan, jädrar vad det luktar. Det är gott alltså. Det luktar så starkt av den rucolan. En sak som jag har tänkt på och som har påverkat mig under de här 2 åren. Jag vill inte säga att det har påverkat mig till det sämre utan snarare tvärtom till något positivt. Och då skulle jag vilja säga så här. Ni vet säkert många av er där ute när man arbetar, jobbar 7-4 och helgen börjar närma sig. Eller låt säga semestern börjar närma sig. Hur stressen faller på. Om man slutar klockan 4 och klockan är 3 så börjar ju liksom på en fredag exempelvis då så börjar man titta på klockan, det är bara en timme kvar. Sen så när klockan har passerat 4 så nästan du springer ut i bilen för att ta dig hem så fort som möjligt. För du ska ut med husbilen eller du ska ut med båten, vad det nu må vara. Du börjar packa ner matvaror, du börjar packa ner kläder, allt sånt där som ska med ut i husbilen. Man märker det plötsligt hur man nästan springer mellan kylskåpet och väskorna och husbilen. Det är liksom, det är full fart. Så har jag alltid varit. Jag har ju jobbat i båtindustrin ganska många år och där har man, inte överallt, men där jag har jobbat där har man fördelen av att sluta tidigt på fredagar. Det i sin tur har gjort att jag har kommit hem några timmar tidigare än då när detta var Siv kom hem. Och då blev det så att jag roddade i allt sånt där med det som skulle packas ner och fixas och donas. Så det var ju båten i 25 år så har det ju varit båtåkande bara då. Och jag kom på mig massa gånger om hur jag sprang nästan ner. Ja, jag småsprang ner till bilen med väskor och sånt.
Det känns ju inte sunt. Men man gör ju lätt det. Och sen så körde jag ner till båten med alla väskor och allting. Körde det på vagn ner till båten, lastade ombord och så fick till det så att allting var klart och färdigt. Och så satt jag där och väntade sen. Kanske en halvtimme, en timme, en halv timme ibland. För det var köer och det tog tid för Siv att komma hem och sådär då. Och vad jag skulle komma till nu, när jag träffade Carola så märkte jag att hon hade ett helt annat mindset när det gäller att packa och göra klart för att åka ut med husbilen. Hon kunde liksom, om vi säger, ska vi åka ut med husbilen imorgon då? Ja, det var ju början då, innan jag liksom förstod att så här funkar det inte här. Så kanske vi kom överens om att vi åker ut med husbilen imorgon. Och då var det nästan så att jag gick upp lite tidigare på morgonen för jag ville sätta igång och börja fixa och dona. Då tar Carola på sig träningskläder och börjar träna på golvet. Med bollar och grejer och håller på. Men vi ska ju åka ut med husbilen. Ja, men det är väl ingen panik, säger hon. Vi har ingen tid att passa. Nej, men det är rätt gott om vi kommer ut nu. Innan det blir för sent och så. Vad spelar det för roll? Ja, jag vet inte, jag kände bara att jag tänkte vi kunde komma iväg i tid. Ja, men nu ska jag göra detta, säger hon. Och sen när hon var klar med det, ja då var det ju dusch och det gick ganska långsamt, ingen stress. Satte sig ner och käkade frukost i lugn och ro efter att ha tränat så då. Ja. Liksom hela hennes procedur i förhållande till min egen, den var helt avstressad. Fanns inte det som jag kände. Och det där fick jag nog jobba med lite grann ett tag där och försöka bli likadan. Att jag inte liksom springer till husbilen, kastar in grejerna och försöker bli färdig så fort som möjligt. Idag så har jag ju märkt att jag har lyckats att bearbeta detta. Inte till 100% men ganska så mycket måste jag nog säga. Och det har i sin tur gjort att jag märker när jag glömmer av mig och jag börjar nästan springa igen så tänker jag lägg av, ta det lugnt, det hjälper inte, har ingen betydelse. Och jag måste säga, fan vad skönt det har varit. Det har varit så jävla skönt att slippa den stressen som man har inombords och inte tänker på utan man rusar iväg hela tiden. Och det där är någonting som är väldigt typiskt när man jobbar. Måndag till fredag, 7-4 eller så. Det är så typiskt. Hela veckan går ut på att vänta tills helgen kommer och man stressar som fan. Man känner, nu är klockan 5:30 och vi har inte kommit iväg ännu och stressen blir bara ändå mer påtaglig. Och man funderar på hur långt man ska åka för att det inte ska bli för sent. Komma fram ölen, jag vill ha den nu, bla bla bla. Ni förstår säkert vad jag menar och jag tror många av er känner igen det. Kommentera gärna vad ni tycker och hur ni tänker. Nu vet jag att det är många av er där ute som är pensionärer och som inte jobbar. Och det blir ett annat mindset då när man inte jobbar. Men det är någonting som jag verkligen gillar, att jag har lyckats att släppa det lite grann, det här stressmomentet. Det finns fortfarande här inne, men jag har på något sätt lärt mig att hantera det. Och det är jag jäkligt glad för. Det var väl det om stress, kan man väl släppa det nu tycker jag. Men det är kul att prata om sånt. Jag tycker det är verkligen någonting som jag har lagt märke till på mig själv. Jag brukar ju, eller min tanke är i alla fall att jag ska ge tips på en YouTube-kanal. Och jag har märkt att jag har börjat titta på en YouTube-kanal. Och jag har märkt att i den kanalen så är det inte det hantverksmässiga som gör att jag är intresserad och tycker det är någonting som fångar mig. Utan det är kanske karaktären och låt säga miljön i den här YouTube-kanalen som gör att och så innehållet så att säga, vad det handlar om. Det är det som har fått mig att börja titta på den kanalen. Så att när det kommer nya episoder så kollar jag gärna vad den här snubben har för sig. Och den kanalen heter True North Yacht. True North Yacht heter den.
Jag kan snabbt förklara. Det är en kille från Finland som har fått för sig att han ska bygga en båt. Och han har byggt en båt i 9 mm plywood, plastat lite här och där och målat. Satt på en jädra massa solceller och sen en ganska simpel utombords elmotor. Och den här båten är 11 meter tror jag. Och den har han tagit sig med från Finland ner till Medelhavet. Och nu färdas han längs Medelhavskusten där många av oss känner igen sig. Eftersom vi har åkt husbil på den här kusten. Så att det finns tillfällen då man ser att åh fan, där har jag varit. Fast inte från havets sida så att säga utan från landsidan då. Jag tycker den är ganska rolig och jag kan rekommendera er att titta på den. Kanske ni finner någonting i den också. True North Yachts heter den. Det är många episoder, jag tror det är 170 episoder. Så vill man börja från början kan man göra det. Eller så börjar man nutid så att säga och följa. Eller man går några veckor eller några månader tillbaka. Men det blir ofta lite tungt om man ska börja från första och så gå hela vägen. Då är det många episoder att titta på. Men det börjar ju med att han bygger den där båten och sen så åker ut då. Han är inte ensam heller. Vi byter ämne. Jag och Karo har ju varit ute nu och åkt ungefär, det blir nästan 200 mil faktiskt. Det var en incident som jag tyckte var tråkig. Men jag ska kort berätta om det. Vi var i Åmål och grejen var att den här helgen, eller den här veckan när vi var där, det var samma vecka som de har blues- eller jazzfestival. Så hela Åmål, och framförallt ställplatsen då, och även utanför ställplatsen så hade man byggt upp parkeringar för husbilar. Det var alltså 90% skulle jag nog säga, kanske mer norrmän och en och annan svensk här och där. Så Norge hade kommit till Åmål och skulle kolla på jazz- och bluesfestival. Så det var en jädra stämning där. Och det är ju skitskoj att de får mycket folk till den här festivalen, det måste jag säga. När vi skulle åka därifrån, vi stod där en natt, vi lyckades få det, jag tror den sista platsen när vi kom dit. Och, så vi stod där en natt. Men sen när vi skulle åka därifrån så tänkte vi får ta och tumma gråvatten, tumma toalett och så tanka färskvatten. Och på denna ställplatsen så har man en servicestation. Man har faktiskt gjort om den lite nu så det finns en gråvattentumning i marken. Tidigare var det en vagn du fick dra under som en balja och en slang som man fick dra under och tumma gråvattnet. Det har man tagit bort och gjutit dit så att det ligger en brunn i backen då. Det finns vattenpåfyllning, toatumning och gråvattentumning. Och vi körde dit och ställde oss och jag började att tumma gråvatten. I samma veva så kommer det en stor norsk husbil och backar in emot oss lite på sidan, inte precis framför oss utan lite på sidan. Den här mannen kom och snodde vattnet så att inte vi kunde fylla på vatten. För han backade in framför oss och säger att han var först. Hans sonika går ut och tar färskvattenslangen. Medan jag har börjat att tumma gråvatten och toaletten. Då ser jag att han har tagit färskvattenkranen och börjat tanka sin bil. Ja, så jag går fram lugnt och sansat och säger, är det okej om jag tankar färskvatten först så slipper du stå och vänta på mig att jag ska tanka färskvatten när du är färdig med färskvattnet. För om jag blir färdig fortare så kommer jag härifrån fortare och då kan du köra in här. Det tycker jag var rätt vänligt sagt. För grejen var ju det att han gick ju bara sonika fram och tog färskvattnet när vi står på servicestationen. Och hans bil står framför våran, utanför servicestationen. Och jag uppfattade det som att han sa, ja det är okej. Tog bort hans slang och satte dit min. Och så började tanka färskvatten, vilket var helt normalt tycker jag. Och då hör jag Carola börja ropa, vad håller du på med? Och då ser jag i ögonvrån hur den här gubben bara lossar min kran och slänger den på backen då. Jag har ju en sån där Gardena med vad heter det, ventil, stängningsventil och grejer på. Han bara lossar det och slänger det på backen och sätter det tillbaka sen. Så sa jag, men vi kom ju överens om att jag skulle få tanka, vad är problemet? Och så började diskussionen. Man tummar och fyller på samma ställe. Det är första gången det står husbil. Ja, det vet man om när man åker husbil. Jag säger man finns det. Jag så rätt länge. Tillräckligt länge för att förstå.
Han var skitsur för att jag hade tagit bort hans kran. Förmodligen, eller hans slang. Han förstod inte vad jag sa när jag frågade om det var okej om jag började tanka vatten, tydligen. Så han blev förbannad när jag satte dit min slang. Och då blir det en ordväxling. Och jag sa, det måste väl rimligtvis vara så att när jag står här på servicestationen och ska tömma gråvatten, tömma toalett och tanka färskvatten, så kan ju inte du komma och ta färskvattnet framför mig. Det borde du förstå också. Jag vet inte hur länge du har åkt husbil, men det borde väl du förstå också. Hur länge har du åkt husbil, sa han då. Det var ungefär som Carola sa, min pappa är bättre än din pappa. Jag blev förbannad. Jag kände bara aggressioner och kände att fan, håll dig utanför, vänta tills vi är färdiga. Ta inte min slang och kasta den i backe. Jag förstod att han fick inte tanka färdigt och helt plötsligt så tog han bort slangen. Så någonstans kanske han insåg att jag kanske har gjort fel. Så han arg som fan tog bort slangen och så kunde jag tanka färdigt då. Det var en jättetråkig incident där i Åmål. Och så efter en sån här grej så sitter man och tänker lite, gjorde jag fel eller? Ja, men jag kan inte ha gjort fel. Jag stod på servicestationen och jag har rätt att göra det jag ska göra utan att någon ställer sig framför mig och tar färskvattnet. Och jag försökte till och med få en diskussion och fråga om det var okej om vi gjorde så här och så här. Men det gick inte utan att det blev bråk. Jag vet inte vad ni tycker, ni får gärna kommentera. Jag blev i alla fall både ledsen och irriterad över att det finns folk som beter sig så. Vi var ju borta rätt många dagar. Vi har ju fixat självbevattning här. Och jag tänkte okej, den funkar ju några dagar, 3 dagar, 4 dagar kanske. Sen är ju det kört. Så här har ju varit torrt i en vecka åtminstone utan vatten. Så jag tänkte nu är tomatplantorna helt körda. Det var de inte. De hade slokat lite och trillat ner mot gräsmattan så här. Men det var nog mest för att de har blivit så stora under den veckan vi har varit borta. Så jag fixade lite pinnar och band upp det igen. Och herregud, det hänger klasar med tomater på nu. Så jag blir faktiskt lite glad. Det är mycket tomater där. Och min mynta, den bara växer. Det är ju inte, mynta är ju sånt, det växer som ogräs. Men den är så, vi tog med en liten gren från myntan när vi var ute nu. Och den är så god den myntan, alltså jag älskar den. Den är perfekt att ha till drinkar. Sen har vi en chiliplanta också. Och de chilifrukterna, de är små som fasen. Så de skulle behöva lite endorfiner känner jag och dopamin för att komma igång där. Men det har blivit fler av dem i alla fall. Så vi får ge den en chans. Det kanske blir större till slut, jag vet inte. Det var jävligt segt. Och nu ska jag gå och vattna det. Det är det sista jag ska göra. Sen så ska jag ta en rejäl god dusch efter dagens arbete här i trädgården. Och känna mig riktigt fräsch. Och så ska vi fira fredag. För det är fredag idag. Jag hoppas att ni där ute har en trevlig tisdag. Eftersom detta är tisdagstankar. Till alla er som inte prenumererar på kanalen. Så hade vi blivit skitglada om ni började prenumerera på kanalen. Det kostar ingenting. Men ni hjälper våran kanal att synas med. Så en stor kram till allihopa. Och ni som trycker på prenumerera-knappen också. Hej då!